Hej, välkommen till ett nytt Any Problem Anywhere. Jag heter Jonas och jag funderar på ordet flummigt. Använder du ordet flummigt för att beskriva någonting? Jag tittar på ett par saker på nätet som jag tror är besläktat. Den ena är en artikel i Svenska Dagbladet där Maria Ludvigsson skriver om det fria skolvalet. Och det som slår mig är egentligen inte diskussionen om fria skolval är bra eller inte, utan hur grund diskussionen är. Till exempel här, om man tar några exempel från den här artikeln, så tänker man sig att konkurrens driver kvalitet i skolan. Men det nämns, jag ser väldigt sällan att man tar upp vilken kvalitet den här konkurrensen driver. Varför tänks det så sällan i några steg till? Eller åtminstone, varför skrivs det sällan i några steg till? Hon skriver också till exempel att livet är inte ödet. Det spelar roll att du är du och vad du gör med det. Ganska djupt. Man skulle till och med kunna kalla det för lite flummigt. Livet är inte ödet. Vad menar man då? Hon skriver också att förbättra resultatet i skolan är väldigt viktigt. Men i den här debatten så är det lite tveksamt vad det är för resultat man menar. Och det handlar lätt om en slags mekaniskt resultat istället för något dynamiskt. I den här fria skolvalsdiskussionen så pratar man också om segregation, och det vill man undvika. Och hon tar upp att förnuft, begåvning, gott omdöme och goda värderingar inte är någonting som är hänvisat till vart man bor någonstans. Men vad är förnuft, begåvning, goda omdömen och goda värderingar? Det här är lite flummigt. Även om man så att säga är, på något sätt så är det man flyr ifrån. Och jag har ett annat exempel där som jag tror hänger samman med det här. Det är i tidningen Resumé. Nu dog datorn. Ska jag flytta över till... Så. Vi kan inte fortsätta slänga folk över 40 på tippen. Och det är att trots att vi i Sverige sägs ha en kompetensbrist, så ratas ofta människor över 40 år av olika anledningar. Jag tänker att det hänger ihop med våran rädsla för det så kallat flummiga. Trots att det är som paradox i hur det används. Därför att den slags kunskap som en icke-mekanisk skola kan ge, det skulle ju kunna sägas hänga ihop med den slags kunskap vi vinner över tid i livet. Vi kan kalla det erfarenhet, eller vi kan kalla det att förstå nyanser, att hantera komplexitet på olika sätt. Och inom kommunikationsbranschen, som det här kanske mest handlar om, som jag har erfarenhet av, så hände någonting när vi började använda ordet kommunikation som ett begrepp för att försöka fånga och till och med reducera något som inte går att fångas och reduceras. För kommunikation, empati och mänsklig erfarenhet hänger ihop. Men om man vill reducera kommunikation till något entydigt,
någonting som man kan skriva på 3 rader i sociala medier. Då krävs inte den kunskapen i lika hög grad. Och det ser vi också i många resultat, tycker jag. Där mångt och mycket, det vi kallar för kommunikation, är ett och samma budskap fast med lite olika färg och yta. Och centralt för de här två är en slags människosyn som avnyanserats, där mänsklig erfarenhet och kunskap just blir standardiserat och lite urvattnat. Och eftersom det inte är helt ovanligt att mina tankar beskrivs som flummiga, och då oftast i ett ganska på ett nedsättande sätt. Flummigt är otydligt, sämre, mindre värt. Så. Och därför var och flummigt förresten, det är svårt att översätta direkt till engelskan, men kanske wishy-washy används på ett likartat sätt åtminstone. Men vart kommer ordet flummigt ifrån? Jag letar lite grann efter det, och det närmaste jag kan komma som jag tycker verkar stämma, det är att det skulle ha med latinets flumina att göra, som betyder flödande eller flytande. Och då tänker jag så här att det glasklara och entydiga upplevs som starkt och ärligt till och med, medan det flödande och flytande upplevs just lite vagt. Men då tänker jag så här, vad är det som inte är flödande och flytande? Det är ju bara det som står still. Och i naturen och i det mänskliga så är det nästan ingenting som står still. Allting flödar och flyter. Så man skulle kunna säga att livet självt är flödande och flytande, medan det som inte är det är döden. Och döden vet vi ganska lite om. Därför bör vi bejaka det flummiga, det flödande, flytande, att hantera komplexitet, erfarenhet, empati och kommunikation hänger ju så intimt ihop. Det finns så mycket vi missar om vi avfärdar någonting som flummigt, allt för lättvindigt och snabbt. Och, ska tilläggas, hos The 1101 Experiment är alla världsförbättrare välkomna alldeles oavsett ålder. Välkomna!